Tjena alla tittare! Det här är Sax Shampoo och Smarfan! Och Smarfan. Jag är Peabody och han är Atlas. Vi kör alltså... Vänta, vad sa du nu? Jag sänkte lite. vi kör alltså Portal. Ja, det gör vi. Och jag är den här coola blå killen för att blått är bäst. Och ja, för det här att jag har haft blått hår förut. Det är därför. Ja, det är bara därför. det här blir som en litet julspecial här om. Jag antar att jag är... på den här knappen, tror jag. Ska vi kanske berätta vad mappen heter innan vi... Jag vet inte om jag valde rätt faktiskt. Det är någon i alla fall. Jag tror att det är Gillosti, men jag vet inte. Jag tror det är. Ja, det är nog Gillosti. Annars så skriver vi ändå med vad mappen heter så. Okej, okay, men och vi trycker på knappen här då. Jag har gjort det, jag tryckte på knappen. Men... Ja, du måste trycka samtidigt tror jag. Aha, okay. 3, 2, 1. Händer någonting ens? Jag tror inte det. Är det här musik? Du som har satt portarna va? Nej, det är du. Är det jag? Aha. Okej. Okay. Okej, okay, vi kör på musikpressen. Okej, okay, så att jag tror man kan trycka på den här för att börja. Well. Okej, okay, okej, okay, så jag tar den här alltså. Eller, hur funkar det här? Jag vet inte. Ja, man kan pinga. Okej. Okay. Så att ställ dig här. Och sen trycker du på... kolla på den och trycker på F. Aha, så pingar du. Och då börjar du, tror jag. Så att på 3 då. Du kan säga, du kör bara. På den där uppe alltså. Jaha, okej. Okay, no. Så kör. Yep. Okej, okay, kör vi. Yes. Okej, okay, jag kör på den här. Det är lite som sprint wax, höll jag på att säga. Hair wax. Oh shit, var de elektriska eller? Jaha, man kan trycka på knappen här. Okay, det ser ut som att du typ blev typ elektriserad utav den där, men... Är du kan trycka på knappen på andra sidan. På 3. Jag ska bara höja mig själv lite för jag hör inte dig typ. Så, nu hör jag dig. Okej, okay, tryck på knappen här. Den här. Så 1, 2, 3. Tryck på min... Ja. Ah, nu. Aha. Okej, okay, okay, vi börjar nu. Då kör vi. Let's go! Det här är en tävling. Det är alltså ett race då. Så. Okej, okay, jag tror jag leder. Nej! Jag tog det in portal, hoppas inte det gör någonting. Det gör jag. Assolut. Kom igen. Åh, shit. Du leder. Åh, gött. Wow! Shit, det funkar inte. Du, jag har alldeles för lite fart. Jag leder. Du kan inte vänta på mig. No. Men hur gjorde du det där? Jaha, man måste bara springa på det. Ja. Sen kan du pinga grejer för liksom saker ska hända. Amen. Nej, fan, jag missade den. Jag har fastnat på den här. Vad händer? Du, om vi förlorar där måste jag ha en rematch. Ja. Men, alltså, det funkar ju inte. Alltså. Jag bara kör. Jag vet inte ens vad jag gör. Alltså jag har verkligen... Wow! Så nu är jag på banan. Shit. Igen. Nu är jag på, okej. Okay. Vad är det som sanns? Jag var så helt ensam här. Du, jag är... Oh. Shit, man skulle inte göra så på den, men ja. Wow. Åh, shit, det här är lite... Nej, fel. Den där ska det vara. Skit, nej. Jag vet inte vad jag fick göra där, men... Hur långt fram är du egentligen? Jag är jättelångt fram, så jag alltså, bara så att alla tittare vet, det var aslänge sedan jag körde Portal. Så... Shit! Nej! Nej! Shit! Hur kör man egentligen om en... Jaha, vänta. Okay. Men, what? Det här? What is this? Nej, hur kör man om ett steg? Ja, vänta. Jag vet inte ens vad jag håller på med. Jag tror det blir bättre om jag kör en gång till sen. Jag tror jag med. Där får man text någon gång, säger vi. Ja, precis. God, jag bara kör. Jag vet inte ens vad jag håller på med längre. Men det som är bra, jag ser ju där nere vad jag ska göra sen jag kommer dit, så. Ja, precis. Ja, där var någonting. Nej, fasken. Ja, du håller på att kolla på mig hela tiden. Det är inte jag på dig. Vad är det någonstans? Nej, jag kollar inte på dig hela tiden faktiskt, ja. Nej, okej. Oh. Okej. Okay. Tror jag vet hur jag gör. Eller jag tror... Är det här för något? Okej, det där var för något. Where are you? Jag sabbar för mig själv hela tiden. Åh, du är där borta, du är nära mig, fuck. Är det? Jag tror jag vann, yes! Nej, det är flera varv också. Är det flera varv? Ja. Men jag kommer fatta det lugnt. Nej, det gör du inte alls, jag kan vinna det här nu. Varför? Oj, shit, man ska inte göra så på dem, okej. Okay. Nej, alltså det är typ fällor liksom för att kunna sabba. Ja, jag ser det. Fuck, så du hade kunnat haft användning för dem, inte jag då? Nej, det är inget hjälp till mig. Ja, men skämtar du?
Alltså jag ser mycket verkligen på det här. Ja, jag är inte så bra jag här då faktiskt. Jag vill ha en rematch så. Ja, vi kör en rematch sen. Ja, men skämtar du? Amazing Race alltså. Precis. Nej. Ja, så när man har sprungit på sådana här vax typ aslänge och sen går över till vanlig sprint, då känns det aslångsamt. Ja, det är rätt så. Jag typ är allt för orange, så jag märker det. Jag typ börjar gråta, så jag typ ringer, jag vet inte varför. What? Typ, det är så intensivt att jag börjar gråta. Men... alltså, what? Åh, herregud. Crazy, alltså. Och inte det här stället, jag hatar det här stället. Jag tror jag klarar den här gången. Yes. Jag måste komma ifatt dig nu, alltså. Du har ju redan riggat upp portalen. Nej, men vad gör du? Jag skulle precis hoppa in i portalen och så tar du bort dem. You are welcome now. Fuck you. Okej. Jag gillar inte det här. Ah, shit. Jag tog. Nice. Okej, det här känns bra. Känns som jag leder. Ja, checkpointen var typ längre fram än vart jag egentligen var, så. Finns det checkpoint sådär, ja. Det kanske jag gör, jag vet inte, jag tänkte inte på det. Va? Vad är det som finns? Nej men gud, skämtar du? Shit, jag har fastnat! Va? Jag har fastnat! Gud, det är sant, hus. Vänta, jag måste komma på ett sätt, vänta. Den sitter där, borde den var där. Okej, vänta. Okej, jag fixar det. Noll. Shit! Wow! Okej, jag voltade ju! Ja, det kan man. Hur gör man det nu igen? Q. Hur gör man voltar, Hampus? Q. Jag, eller va? Nej, Q. Q, ja, det är du. Vad är du? Hur gör man voltar? Du. Precis. Det känns rätt bra. Det känns som en ledare. Ja, det gör du också, kan jag säga. Jag känner att jag ändå kommer liksom längre hela tiden. Precis. Men jag fastnar alltid på det här stället. Ja. Det är typ en grej där uppe, man kommer inte, jag missar allt det där, så jag vet inte vad som händer där uppe. Ja, det är här, jaha, okej. Okay. Yes! Vad är det? Nej! Hur kan jag inte klara den? Vad är det här? Vad händer nu om jag gör så här? Okej, det var inte smart. Du, jag bara kommer fatta dig nu alltså. Ja, det gör det faktiskt. Nej, börja ända här borta. Va? Jag vet inte. Har du fastnat eller vad? Jag vet inte vad jag är, här var jag ju jättelänge sedan. Eller kanske var precis, jag vet faktiskt inte. Har du gått om allting nu? Nej, jag vet inte. Jag hoppas jag leder. Jag hoppas jag leder. Best quote ever. Jag vet inte riktigt vad som händer faktiskt, men... Jaha, nu fattar jag vad det är, okej. Okay. Jag missade allting en grej, så att nu vet jag inte vad den är till för. Den är den till för. Det här är vad jag kallar Amazing Race, alltså. Vad sa du? Det här är vad jag kallar Amazing Race. Du har sett en tv-serien. Ja, verkligen. Suget, men ja. Ja, det är mer Amazing Travel, typ. Ja, typ. Det här är Amazing Race. Ja. Shit, oh my god, oh shit, vilken timing! Du skulle ha sett den! Okay. Shit. Alltså, vilken jäkla timing är det där. Ja, det är fyra varv, okej. Lap 4. Ja. Sista varvet, Olof. Ja, antar jag. Om det står lap 4 och det är fyra varv så är det förmodligen sista varvet. Ja, yeah. Oh shit. Alltså jag måste komma i fattig nu alltså. Det måste verkligen alltså. Jag har lett hela tiden så jag... Okej, nu har jag åkt igenom målet här. Skit, du är nära mig då. Ja, jag kommer ju fattig hela tiden, du vet. Uh-huh. Jag åker före hela tiden. Eller, jag vet inte. Nej, inte jag faktiskt. Nej, jag vet aldrig vad som händer där. Jag vet inte. Yes, jag klarade den som jag aldrig klarade innan. Fan, helvete. Vad händer? Jag fastnade. Nu är jag klarar mig. Okej, det går bra det här. Du är nära mig. Scheisse. Ja, jag är det. Det känns bra du. I guess it do. For you. Vad var det här nu igen? Så som jag gör. Jag är ju nära dig. Jag har skills. Ja, det är, kanske det. Oh shit, det där var nära. Nej. Nej. Oj, oj, oj. Helvete. Där är du fast, Kenny. Du är framför mig. Shit, nej! Nej, jag dog med fan. Spana. Shit. Tänk om jag vinner här så jäkla bra. Nej, det får du inte göra. Kom igen. Kom igen. Ah! You're not allowed to win this. Fucking shit. I will win it. Shit, jag glömde den. Shit, nej! Yes, nej! Yes! Nej!
Oh shit, ja! Okej, bra. Nej, du leder. Ja, ja. Ja. Okej. Ja. I can do it. Nej, vad har du gjort? Du kan inte göra så ju. Du kan inte sätta upp lasrar. Du det har alltid fuskar. Varit där för mig. Det har alltid varit så för mig där. Har det alltid varit det för dig? Det har aldrig varit det för mig. Strange. Det är som skridskor här. Yes, jag vann. Nej, nej. Så nära. Ah, så nära. Vi kör rematch alltså. Ska vi köra rematch? Ja, vi kör en gång till. Alltså, okej. Jag tror folk vill se mer eller? Åh, gud vad gött. Ja, det var alltså stage 3 bara. Det var inte den första. Ja, det var inte. Alltså, nu ska jag slå det alltså. Åh, det känns som att jag skrek hela tiden. Det gör ju det. Okej, då kör vi igen här då. Öppna bara fönstret. Aperture Laboratories. Det där var intens alltså. Okej, hur går det för dig? Hur många pluppar har du? Två kvar. Nu laddar jag det här. Okej, då kör vi. Nu jävlar. Jag tror antar att vi kan gå här. Ska vi... Vi kör på den här musiken. Fan bra. Den. Ja, den är bra. Vi kör. Per number of laps. Man kan välja hur många laps man ska köra. Jaha! Ska vi säga 3 laps? 10. Nej! Kom på, kom på. Vi kör på 5. Nej men alltså, tänk såhär. 4 laps då 11 minuter. Okej, ta 3 då. 3 laps. Nej, inte 2. Men det är 3 nu, det är 3 nu. Kom då. Ja, bra. Okej, okay. Ja. Nu kör vi det här. Vad ska man göra? Hur man kan pinga den här? Okej, 1, 2, 3. Okej, nu kör vi. Nu kör vi. Okej. 1, 2, 3. Oj, shit. Fel knapp. Okej, nu jävlar. Okej, då kör vi. Vad gör du? Jag vet inte, jag kör allting bara. Shit! Oh shit, nej! Fasken, helvete. Vad gjorde du? Ja, jag slår i huvudet. Åh oh, shit, jag fastnade. Kan du fastna? Jag vet inte ens själv. Åh oh, shit. Det är ju såna här där ju. Varsågod, nu. Oh shit! Oh my god. Du, de här grejerna har inte varit här när jag kört förut. Inte? Åh oh, shit. Oj, vad snyggt det var. Vadå, jag dog ju inte ens. Nej, men jag kom före dig. Shit, åh nej. Nej. Okej, okay. Jag hoppas att det där var ingenting. Alltså, what? What is happening? Yes, jag kom igenom. Okej, jag använder mig utav din sån där. Så. I'm coming for you. Nej, det gör du inte alls. Alltså shit. Vad ska jag? Okay. Där ska jag. Skita i det fel, men jag använder mig inte av dina portalen, okej? Okay? Nej, det får du inte alls göra. Jag fattar inte, vad gör de här för något? De här där på väggarna, vad gör de ens? Shit, jag vet inte. Helvete! Var det jag eller? Nej, det var för jag tänkte på den här knappen. Klarade du det eller? Ja. Asken. Jag ska vinna där. Varför asken? Varför klarar du inte det här för? Shit. Oh my god. Shit, jag klarade det. I'm coming for you, you stupid motherfucker. Kan man inte toggla den här tab-grejen? Kom igen. Kan man inte det eller? Jag vet faktiskt inte. Jag måste komma igen, kom igen. I'm gonna make it. You are not going to make it. Shit, jag skadade mig själv. Ja, det betyder att den som ligger tvåa kan åka förbi de här lasrarna. Den som leder kan inte göra det. Kan du på varv två nu? De där lasrarna du vet förut. Ja, de jo, fanns, jag vet. De fanns inte där för mig nu. Nej. Du kommer få asenkel banan nu bara för att jag... För att grejer kommer inte typ finnas när du kör. Du ligger tvåa. Okej. Oh, wow. Coming for you. Jag gjorde en volt. Det kan inte du göra. Vad händer så där för? Det blir en timer ibland för mig. Jätte random. Fråga inte mig. Nej, shit! Ja. Jag ser dig. Nice. Oh, yeah. Nej! Fan, nej, vad gjorde jag? Jag är så dum i huvudet. Varför gjorde jag så? Ja. Vi gör sådär, fan. So what? Vad är du? Jag är bakom dig. Är det? Okej. Okej. Det blir bra. Alltså, jag ska mörda dig. Nej! Fan, ta dig!
jävel. Har du du med? What? Men vad gör de här för något? Jaha, de har bytt håll på dem. Okej, fast nu failar jag. Yes, du failar. Gud, det går bra det här. Nej! Skämtar du? Ja! Klarar du det? Jag klarar det. Alltså, ja men varför? Jag ska mörda dig. Yes, you will. Yes, you will. Det här. Varför är de lasarna där för? De var inte där förut. Du får inte vinna där igen. I'm going to win this again. Haha. Nej. Batch. Move. You motherfucker. Motherfucker. You motherfucker. Okej, okej. Nå fasken. Sabbar. Och här är de här lasarna nu. Nej, vad gör du? Va? Vad gjorde du? Jag bara kör ifatt mig. Asså, what? Va? Jag fattar inte. Du bara kör ifatt mig. Det är för jag är bäst. Nej. Ett svart kvar ju. Oh, yeah. Nej, fasken, jag slår i huvudet igen. Nej, skämtar du? Åh, shit, varför var du tvungen att ta bort dem? Yes. Nej, vad gjorde jag nu? Jag vet inte, jag kan inte. Du kan ju bara hålla in tab. Håll in tab. Åh, shit. Åh, shit. Leder du? Ja, det gör jag. Åh, shit. Nej, varför gjorde jag så? Okej. Okay. Jag vet inte. Why did you not? Jag vet inte. Du vet inte ens vad jag gjorde. Nej. Okej. Okay. Okay. I will win this. Kom igen. Kom igen. Shit. Nej. Kom igen. Nej. Okej, okay, så. Yes. Nej. Oh, fucking shit. Okej. Jag kan klara det här. Nej, åh skit. Ta fart. Han kommer inte klara det här. Kom igen. Åh, han klarar det. Nice. Han klarar det. Det menar du? Va? Du sa han kommer klara det här. Jaha. Menar du inte du kommer klara det här? Båda och. Nej. Hur går det för dig? Ja, det går inte bra. Det är bra det nu. Oh god. Någonting säger mig att du kommer vinna det här. Jag tror det också, men du, vi kör den andra för den är redan laddad. Va? Den andra är redan laddad, vi har redan lagt den. Jag valde ju fel. Du får nog göra en ny video på den. Nej, men det går fort, vi hinner det. Vadå hinner? Vi hinner. På 20 minuter till. Jag vinner nu. Woohoo! Okej, jag gör så här. Att jag livar nu. Ja, men du, låt mig köra färdigt. Nej. Låt mig köra färdigt. Men, vad gör du? Åker du? Och nu så matar jag det här. Här står den här. Så men hinner. Alltså. Så hinner han Hampus. Måste hinna. Jag hinner nu. Men vi har hållit på i 20 minuter. Jag hinner bara. Ja, visst. Men det kommer inte till att ladda upp video för mig. Oh. Vi tar det i natt Hampus. Ser du, vi kommer inte direkt. Ja, snabbt det gick. Nice. Okej, nu kör vi då. Okay. Vad är det här för någon då? Det här är den första Gilosti. Den vi körde förut var den tredje. Ja, men det är samma sak. Det var olika versions kanske. Ja, det är det. Eller, alltså det är olika barn tror jag. Då är jag. Jag tror det. Ja. Det var onödigt att köra tre olika och bara nya grejer. Okay. Då kör vi ett varv då. För... Eller nej, inte ett varv. Vi kör ju tre varv. Jag kan ändra musik här. Men inte. Kör två varv. Nej, men man inte läser banorna då. Vi tar tre. Nu får du toggla remote viewen här. Va? Toggla remote viewen. Hur menar du? Typ på knappen. Aha. Du har en knapp där borta. Så. Typ på knappen då. Nej, jag har gjort det. Men du måste trycka igen samtidigt. Nej, det behöver inte. Du behöver bara toggla så att du har den skärmen där nere. Jaha! Det visste inte jag om. Okej, men nu kör vi då. Vi börjar nu. Ja. Tog du två av? Jag kommer inte ihåg. Kör vi. Shit! Oh shit, vilken fart! Menar du? Nej, vad gör? Oh shit, lag! What the f... Leder... Vad är det här för något? Va? Du, jag vet inte. Fan, vad gör jag här sabbar för mig själv? shit. Det här var konstigare. Det här var konstigare. Nej, fan! Nej, vad gör du? Nej, du kan inte använda min portal. Fast grejen, här kommer jag nu. What? Vad händer? Vad gör vi? Jag
vet inte. Nej! Flytta på dig! Vad fan! Det här är ju jag fattar. Va? Nej. Ah. Jo, jag fattar nu. Haha, jag lägger för dig. Fuck you! I'm coming for you. Alltså, what? Ah. Ja, men va? Lägg av nu. Oh, yes, yes. Oh! Nice. Shit, man kom högre och högre hela tiden med den här. Shit. Oh god, shit, nej. Det är massa såna här skit i vägen. But why? Come on, come on. Shit. Det här var svårare. Nu då? Det här, okej. Nej, fasken! I will guide you a trap. Kan man säga så? Vad är det här gillar för en trappa. Oh shit, två olika vägar. Gillar en trappa. Flytta på mig! Vad är det här? Jag vet inte, shit, shit, shit. Oh shit, du... I will win! No you won't! Ah! Fuck! Oh gud, jag tror inte det. Okej, okej, det var första varvet. Okej, okay, jag leder. Okej, okay, jag leder inte. Det, men det gör ingenting. Jag kan komma ifatt dig. Var det två, var det tre varv då? Jag vet inte. Du borde ju veta. Nej, men jag vet inte. Shit! Nu kör vi, nu kör vi, nu kör vi. Jag kommer vinna det här. Åh, oh, inte det här stället, jag hatar att jag fattar inte vad man skulle göra. Ska man göra så här eller? Man ska bara komma igenom den lilla grejen som är på sidan där. Jaha, ja. Det funkar inte för mig förra gången med det här. Men shit. Yes, du failade. Nej, fan, ska jag missa det. Nej. Shit, gud vad jag failade så hårt. Men... Det är okej, okay, Hampus. Det är okej. Okay. Jag vet att det är okej. Okay. Du behöver okay. Inte säga att det är okej, okay, för det, jag vet att det är okej. Okay. Det är inte okej, okay, Hampus. Au, jag är likadant varje gång. Men varför? Varför har de satt ut den här så dumt för? Jag vet inte. I don't know, Hampus. Vet du ens vad jag snackar om? Nej, jo, jag ser dig. Jaha. Ja, jag ser ju dig när jag kommer på. Jag gillar den här banan. Jag vet att du gör det, Filip. Sjön. Okej, okay, jag tydligen står jag tre varv, så att... Oh shit, shit! Jag är klar. Wihoo! Okej. Okay. Gick inte att göra så. Det går ju bra det här för mig ju. Ja, det går ju bra. Förutom att du ligger efter. Jag ligger skitmycket efter. Du gjorde klart det varvet för avslängen, säger ni. Ja. Jag hatar dig. Nej, det gör jag inte. Yes, you do. Du, varvar jag här. Jag har varmat dig. Mm-hmm. Eller inte. Tagga julafton nu då. Ja, verkligen. Oh, tror du att tomten nice, kommer i år, Filip? Va? Tror du att tomten kommer i år? Nej, han brukar aldrig komma till mig. Alltså, what? Vad hände här? Det är inga sådana där broar längre, men ja. Va? Nej, det var inget. Du behöver inte bry dig, för du har åkt ifrån där ändå, så. Okej. Okay. Ja, är det långt fram. Nej! Vad gjorde jag nu? Jag vet inte, Hamza, gjorde du? Jag gjorde fel. Yes! Jag failade så hårt. Det är bra det. Tänk om du var så misslyckad som jag, vad hade du sagt då? Fy fan vad kass jag är. Nej, jag skojar bara. Okej. Okay. Men shit, gud jag stör mig på den här. Fattar du vad jag menar? Men skit på dig då. Vänta tills jag kommer i mål åtminstone. Ja, men vi kör en gång till. Nej, det gör vi inte. Jo, en gång till. Alltså Filip, vet du hur lång tid det tar för mig att ladda upp en sån här video? Men på natten tar vi det. Va? På natten. Ja, men ett varv då bara. Ja, okej, okay, ett varv. Så blir det så här sista final countdown. Gör det. Final countdown. Wow! Måste bara komma i mål. Shit. Du är jättemt bort, Hampus. Jag vet det. Och nu laggar allting för mig. Jag vet inte varför. Ja, där är du. Laggar inte längre. Kom här nu. Gå igenom. Ja, men. Jag väntar. Shit på dig. Shit på dig. Du tog fel väg, Hampus. Hoppa i den där. Ja, gör det. Det känns så awkward när man åker ut på tal, för det blir som att det är typ någonting i vägen när man hoppar ner. Okej. Men sluta nu. Kan man bara gå där? Man kan gå här också, fast det är lite segare. Ja, det är väldigt segare. Sen 360. Jag vann igen. Okej, let's move again. Okej, okay, sista varvet nu, den som vinner här. Okej, okay, jag använder två stycken, så egentligen är jag bäst. Men vi kan säga att den som vinner här är bäst. Fast okay. Det var ju första gångerna på båda, så. Ja, ah, det var det. Alltså jag ledde ju mest. Okej, okay, nu jävlar. Är du trött, okay, hur mycket har du kvar på din? Är du trött eller? Nej, jag har bara sträckt på mig.
Okay. Jag har typ 5 prickar kvar, 3 prickar kvar. Eller 6 hade jag förut, men nu är det 2. Så, nu. Okej, okay, let's do this. Let's do this. Ja. Jag kan ha musik och du kan ha labs. Ja. Yeah. Okej, okay, mina 1 nu. Jag ska ändå track här. Tror jag i alla fall. Nej, man kan bara ha 2 varv. Så att 2 är minst. Så vi tar 2 varv då. För 2 är minst. Ta den här musiken då. Toggla den där nu då, så yeah, att du har den. Ja, vi är inne på. Okej, kör vi. Ställ dig. Har du togglat den? Ja. Okej. Okay. Okej, okay, så är det 2 varv, för det går inte att ha 1. Okej, okay, kör vi. 2 varv? Det går inte att ha 1, så då kör vi. Ah, okej. Okay. I'm going to kill you! I'm going to kill you! No, you won't. Match. Nej, men, sluta! Du laggar upp mig! Du laggar upp mig! Hur kan jag göra det, Hampus? Jag vet inte. Ja, men sluta nu. Ja. Varför måste jag alltid ligga sämst varje gång vi kör? Jag vet inte. Det är nog för att jag är så bäst. Mm. Utan att skryta. Utan att skryta där, ja. Hallå! Okej, okay, det gick. Nej, nej, det gick inte! Nej, nej! Nej, fan. Fela upp så hårt där. Du ska vänta på det bara så blir det liksom en challenge. Nej, det ska du inte. Okej. Play fair. Ja, jag gav dig en chans i alla fall. Ja, men jag vill köra fair. Eller jag... Jag vill känna att jag har åstadkommit någonting när jag vinner. Ja. Okay. Fast jag kommer inte vinna, men ändå. Nej, det ska jag bara. Ja, oh, shit. Kanske, du har en chans i alla fall. Mm, ja. Ja, kanske. Nu är de här skjutdörrarna i vägen. Stöm på dem. Åh, skills det där var. Wow. Åh, skills det där var. Tror jag faktiskt. Åh, skills shit, det där var. Okej, jag tänkte det. Lava eller vad sa du? Det var lasrar. Jag kom på att tystnaden var ju där förut också. Det är ju en assnygg sak. Men shit. Du får se det i videon sen. Jag tror inte du märkte det, men det var assnyggt. Nu tar en annan väg här. Än vad jag tog förut. Ah, fasken. Man ska inte göra sådär. Det funkar inte. Alltså, cred till han som har designat den här banan. Nej, nu tar jag fel väg! Fuck. Ja. Menar verkligen han är väldigt bra. Shit, men ge mig. Nej! Ge mig. Orange is on lap 2. Scheissa! Okej. Okej, så jag kan göra det snyggare igen här då. I will make it. No you won't. Där ska jag. No you won't. But no you won't. Så gör vi en sån där, och så gör vi en sån där, så. Så gör vi en sån där, så, yes! Det är gött, Hampus. Ja, det är gött. Det är gött. Jag säger ju det. Nej, det är det jag säger nu. Nej, det är där jag alltid fastnar. Varför? Nej! Så, okej, nu. Det är nice, Hampus, det är nice. Hur kan inte du fastna där? Jag måste kolla sen på videon hur du gör det. Okej, okay. Jag vet inte hur du fastnar. Jag gör det jätteenkelt. Men man måste sätta en portal bakom sig när man åker igenom. Hampus, typ. Hampus. Hell yeah! Jag tog inte en enda gång. Vi kör en gång till så låter jag. Nej, det gör vi inte. Jo, Hampus, en gång till. Du får verkligen liksom... Jo, du måste klara det, Hampus. Jag låter få försprång, okej? Okay? Ja, men jag fattar inte hur man gör på just ett ställe. Nej, men jag kör efter dig. Okej, du får försprång. Så. Nice. Alltså, det är nästan så vi får dela upp den här videon på 2, för den har hållit på i 40 minuter nu. Ja, det var ju sant. Det är en halvtimme menar. Jag tänkte väl det en halvtimme. Men den kommer hålla på i 40 minuter om vi ska köra en gång till. Så. Ja, men vi kan köra med mer varv då, om vi ens ska dela upp den. Va? Vi kör med mer varv då. Nej, men alltså, jag måste åka nu om 2 minuter, du vet. Så, så jag kan inte spela in mig nu i alla fall. Okej, vi kör 2 varv då. 2 varv. Men jag kommer inte hinna, Filip. Jo, han... Jag kommer inte det. Alltså, du är så här crazy witch som typ håller mig i sitt hus typ, och tvingar mig att äta godis. Nu är det 2 varv. Hans och Greta. Okej, let's go. Du får lite försprång nu, okej? Nu tar vi ingen musik. Ingen musik? Nej. Okej, kör. Du får lite försprång. Ja, men jag vill inte ha försprång. Nej, okej, då kör jag utan försprång. Okay. Det var Fegas som kör med försprång. Okej. Men jag väntar ändå lite. Så, nu leder du i alla fall. Jag vill inte leda. Du ser så kul ut när du springer, min gubbe. Varför stannar du för? Va? Jag skulle ju svänga, jag kunde inte gå där. Så man kan göra. Jag måste åka nu för nu skriker nej, min... Nej, vi kan köra klart först. Ja, men jag kan ju inte det. Alltså, vad var det där? Min farsa är här för att hämta mig, du vet. Not yet. Oj. Men vad gör du? Nej. Helvete, du kommer igenom, inte jag. Jag kommer inte igenom. Men du kommer de in här, så... Nej, vänta.
Men vi får tacka för, videon nu. Nej! Jo! Nej! Vi ska göra en ny video på hur Filip gör när han inte får som han vill. Men jag får säga adjö. Okej, okay. Jag kör klart i alla fall. Gör det. Så, hej då antar jag. Ja, hej då allihop. God jul. God jul på er alla.